P4 Malmöhus. Sist vi sågs skulle hans långfilm om förbjuden kärlek i skuggan av kriget i Syrien och flykten till Sverige precis ha premiär i Skåne. Knappt 1,5 år senare är han i full färd med en ny film, men den här gången riktar han kameran inåt och berättar sin egen historia. Regissören, dokumentärfilmaren Saleh Jamal Eddin, välkommen tillbaka till P4 Malmöhus. Hej och tack för inbjudan. Kul att du kunde komma. Tack så mycket. Du, förra gången som du var här och var gäst, då var det, jag för mig att det bara var någon dag kvar tills det var premiär för filmen, långfilmen Ahmad Mariam. Innan vi går in i framtiden, kan du inte berätta hur det var sen efter premiären? Hur togs filmen emot? Jo, den fick fin mottagande och visades på flera biografer i stora städer här i Sverige. Jag själv åkte till alla städer och var med i visningar och träffade människor. För att det var viktigt för mig att se hur människor reagerar och vad de tänker om filmen. Vi var inbjuden på Guldbaggen 2020. Vi var inte nominerade, men en av dem som gjorde tyckte om filmen mycket. Filmen hade också under 2019 premiär på TV och VOD i Arvarden. Och för mig, jag är nöjd med resultatet. Som första film, du vet, det var själv investering. Ja. Jag var själv som investerade pengar och jag kände att den var jättebra för mig som första film här i Sverige. Och den var ju väldigt speciell. Den utgick från ett kärlekspars mobiltelefoner som man fick följa deras samtal när han tog sig till Sverige och hon stannade kvar i Damaskus. Ja, precis. Kanske jag bevisar vad hände med mig på något sätt också. Precis. Och nu är du ju aktuell med en ny film, men då är det inte en långfilm utan det är en dokumentär. Och den handlar om din egen flykt och ditt liv och din tid här i Sverige. Kan du inte berätta mer? Ja, den dokumentären som du sagt handlar om mitt liv och min resa. Jag började dokumentera från den tiden bestämde jag att åka till Europa. Och jag började, som jag berättat redan, från Turkiet och hela resan till Sverige. Och sen efter ett tag märkte jag att det blir mer intressant att dokumentera mitt liv här också. Och visa hur livet är som en person kom från ett helt nytt samhälle, ett nytt kultur. Och, men det är, jag kan säga att det är väldigt svårt att man dokumenterar och filmar sig själv för att inte bara när man dokumenterar. Problemet är att när man sitter och tittar på materialen hela tiden så man får mycket känslor upp och ner hela tiden. Man på något sätt blir lite galen. Vet inte hur det kommer att det påverkar mycket mitt liv att göra det kommentar om mitt själv. Speciellt när du är regissören och då filmen handlar om det. Men man lever mer för Flunda istället än nuet. Ja. Hur är det liksom att behöva sitta och... Jag vet att du hade mer i kameran på flykten också. Så att det är ju mycket material från din väg hit och sådär. Hur är det att behöva sitta och titta tillbaka hela tiden på där du har varit? Alltså när du klipper och jobbar med den här filmen. Som jag sagt, det känns väldigt svårt för mig att hela tiden se vad hände med mig, hur mitt liv var, hur mycket svårighet hade jag. Hela tiden läser på något sätt att du vill inte komma ihåg vad hände med dig, du vill gå vidare, men samtidigt du jobbar om din framtid, men du jobbar också om vad händer med det. Så hela tiden det är mycket känslor som följer dig i din resa. Att berätta din historia till människor, att skapa berättelse, det är inte någonting lätt. Jag är en person som är flykting, som kom hit, som kämpat mycket. Så det påverkar mig själv mycket. Jag förstår det. Vi ska prata mer om den här filmen och om vad som har hänt sen sist, sen vi sågs. Och, så du får helt enkelt stanna kvar här, så lyssnar vi på lite musik så länge. Okay. Här i
P4 Malmöhus med låten Bubbly. Klockan är 17 minuter över 11. Sofie Dahlstedt heter jag som gör dig sällskap fram till klockan 1. Och jag har sällskap av filmskaparen Saleh Jamaleddin som är aktuell med en dokumentärfilm om en bit av sitt eget liv. Och Saleh, den här filmen, den börjar just 2015. Varför då? Min flykt och resan börjar i 2015, som jag sagt, när jag bestämde att åka till Sverige och börja mitt liv, söka efter min framtid. Så för det 2015 var tiden att börja. Det var ett bra ställe att börja på. Och sen efter det så har du ju bland annat startat produktionsbolag och du har gjort långfilm. Och jag vet att du har en lång filmkarriär bakom dig. Du har ju bland annat varit producent i Egypten och regissör för dramaserier i ditt hemland Syrien. Men hur är det att vara kulturarbetare, regissör, filmskapare i Sverige, i Malmö? Innan corona eller... Ja, det är speciellt nu. Jag kände svårt i början inte att ta kontakt med människor. Det, människor är jättesnälla här och för mig det var, jag hade skapat mycket kontakt. Men det var svårt att komma in i branschen för att jag var inte etablerad. Jag är ny, jag behöver språk och också tillfälligt uppehållstillstånd. Jag känner inte säkerhet på något sätt. Men efter jag fick ett år, 13 månader uppehållstillstånd, så bestämde jag att flytta till Stockholm. Och där sökte jag jobb och fick jobb på, med ett stort bolag, filmbolag, Birger Films, och jobbade med dem. Fick mycket erfarenhet från dem, jobbade med mycket etablerade människor, lärde mig mycket. Och sen tänkte jag att nu är tiden att börja och kämpa och börja med en bolag. Så skrivit jag min manus och producerat min första långfilm. Mm. Och du nämnde där att du inte hade uppehållstillstånd innan och att det påverkar ju hur man känner och hur man jobbar. Men jag vet att du har fått nyligen, alldeles nyss har du fått permanent uppehållstillstånd. Ja. Ja, hur blir det när jag säger det? Hur kändes det? Känns jättebra. Känns nog att kan jag känna lite avslappnad. Jag känner mycket säkerhet. Kan tänka på framtiden. Mm. Kan planera bättre. Nu känner jag att jag kan stanna här. Jag är inte orolig att jag kan lära sig språket. Det finns mål efter det. Det finns en chans att skapa bättre liv då. Mm. Hur påverkar det själva arbetet, filmarbetet, att kunna slappna av på det sättet? Påverkar det din process liksom? Absolut, när du har bara 13 månader så du är begränsad. Du kan inte resa som filmregissör till exempel. Jag fick mycket jobb från Sverige men jag kunde inte resa. Nu kan jag resa ut och jag kan planera och ha kontrakt med människor. Människor kan se att okay, vi kan samarbeta med honom för att han ska stanna här. Han ska kanske i framtiden få mitt medborgarskap. Det finns mycket säkerhet för mig och för människor som jobbar med mig eller som samarbetar med mig. Mm. Och den här dokumentärfilmen då som du jobbar med just nu, där får man ju följa din resa då från 2015 till 2019, visst är det så? Nej, till 2020. Det är 2020, okej, okay, så det är till nuet. Till, ja, precis, för det jag vill säga. Dokumentären i början hade Illegal Dröm som ett namn, tillfälligt namn. Och den handlade bara om min resa från Turkiet till Sverige. Mm. Hela landet. Och sen efter jag kom hit så började jag dokumentera mitt liv. Vad hände med mig? Hur det är att komma in i samhället? Mm. Och sen fortsätta filmen. Efter ett tag kände jag att jag kommer att göra det här filmen till tiden nu. Vad händer med mig nu efter fyra och halv år? Så det handlar om inte bara om mig själv faktiskt, det handlar om hela situationen. Vad hände? Vad mina ögon såg? Och hur världen förändrat? Nu skriver jag manuset efter jag filmat cirka 5 år. Mm. Har cirka 3500 timmar material som jag filmat. Oj, ja, det är några timmar.
Mycket. Ja. Jo, och planerar 2021 att det blir premiär till filmen. Okej. Okay. Ja, så det skjuts fram hela tiden. Det blir längre och längre. Den här berättelsen blir större och större. Då ser vi fram emot att höra mer om det och se den lite längre fram då. Jag får säga varmt lycka till och tack för att du kom hit. Tusen tack för det och hoppas att alla människor är friska och mår bra. Och tack för det, speciellt för inbjudan och önskar att alla människor får en fin vecka. Det var fint sagt. Ja, friska, det hoppas jag också att de flesta är. Får tvätta händerna jättemycket. Absolut.